Vi ska strax köra igång det här avsnittet där Mikael Dahlén är gäst och där han kommer med grymma tips som jag själv faktiskt haft stor nytta av sedan vi spelade in det här. Jag heter Mattias Ribbing, är trefaldig svensk mästare i minne, föreläsare, författare och mig kan ni läsa mer om på mattiasribbing.se. Följ mig gärna också på Facebook, Twitter och Instagram. Den här podcastserien handlar om hjärnan, psykologi, mental prestation, kunskap, lärande och såna här grejer. Och varannan vecka intervjuar jag en intressant person och varannan vecka håller jag egna avsnitt. Så nu kör vi igång det här. Producent är Pontus Ströbeck. Mycket nöje. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Mattias Ribbing podcast och YouTube-kanal. Idag har jag ingen mindre än ekonomiprofessor Mikael Dahlén här. Välkommen! Tack så hjärtligt! Författare, framgångsrik föreläsare och mängder av grejer sysslar du med. Jag försöker, jag kan inte låta bli. Precis. Jag tänkte höra, vad har du för förväntningar på det här lilla samtalet vi ska ha? Den frågan får jag ganska ofta eftersom jag skrev en bok just om förväntningar för ett antal år sedan. Och en av de sakerna jag tog med mig från när jag skrev boken är att alltid förvänta mig det allra mesta. För det värsta som kan hända var att jag hade jättekul när jag frossade de förväntningarna innan det hände. Så jag förväntar mig hela världen att det här ska göra min dag, hela min vecka, kanske hela mitt år. Fantastiskt. Ingen prestationspress alls. Nej, men då har vi bra förutsättningar här. För det här var ju boken Nextopia som många känner ifrån. Just det. Som kom 2008, handlar om vårt sätt att förvänta oss hela tiden, nästan leva i framtiden. Vi har svårt att nöja oss med vad vi har nu, utan det hela, vad ligger runt hörnet? Måste ju finnas något bättre runt nästa hörn. Ja, precis. Så hur lever du ditt liv på det viset? Jag levde mitt liv ganska mycket på det viset. Jag tror överhuvudtaget när jag gräver ner mig i saker så har det att göra med att jag blir så vansinnigt nyfiken på någonting i mitt eget liv. Antingen som jag ser andra göra eller som jag själv blir inbegripen i. Och det där var en sån sak som jag både kunde se runt omkring mig, hur folk sprang efter nästa fantastiska mobiltelefon eller trodde att nästa statsminister eller president i USA skulle bli makalös. Och jag märkte själv, jag också hela tiden var upptagen med vad jag skulle göra för nästa forskningsartikel, nästa prestation på gymmet eller vad det än var. Så då började jag gräva i det där och det blev lite ett sätt att faktiskt förstå mig på mig själv också och kunna hantera det. Och sen efter det så har jag försökt att russinplocka. Ta det bästa ur det där så att jag faktiskt inser att det är svårt att låta bli att tänka lite framåt. Och tillåta mig verkligen njuta av det. Inte det här man säger, förvänta dig inte för mycket, du blir bara besviken. Men när det väl händer är det inte speciellt i alla fall, så njut verkligen av förväntningarna. Värsta som kan hända är att ha firat i onödan. Så. Men också försöka att inte planera för långt framåt. Så jag brukar sikta en dag framåt. Bokstavligt talat leva i morgondagen, men inte längre fram än så. Så att jag alltid har en anledning att hoppa upp ur sängen varje morgon. Jag gillar ju att hitta på namn på allting. Så jag kallar det för förväntningssamhället. Att samhället i så många avseenden bygger på förväntningar. Vi har sett i politik, vi ser i ekonomi, alla dessa bubblor hela tiden som händer och negativa räntor och alla vansinnigheter som man knappt kan förstå sig på nu beror ju mycket på att vi hela tiden lever ett steg före den substans som ska skapa det vi vill ta ut redan nu, imorgon. Det lät jättekonstigt, men det är konstigt med ekonomi och politik. Så därför ser det ut som det är politiskt, därför blir det jättekonstigt i ekonomin, för att vi lever utifrån tillgångar som vi förväntar oss ha imorgon, men som vi faktiskt egentligen inte har idag. Så det går inte ihop sig, och så kan vi då ha en statsskuld till andra nationer som i sin tur har statsskulder till andra nationer som i sin tur har statsskulder som kanske gör det till oss rent av. Vi lever på lånad tid allihopa, för vi lever på morgondagen idag, vilket det sker. Och så kan vi skita i allt sånt här som global uppvärmning och vad det är, för det löser sig ju imorgon. Men inte ta det just nu, vi puttar det lite framåt så blir det nog bättre. Morgondagens pengar, vi har slutat spara, vi lånar allt mer. Ja, men negativ ränta är det värsta du kan göra, ju spara. Förlorar du på det, det är kört.
Men hur ska vi ta oss ur det här då? Och om vi säger så här, din bok Nextopia, den kom i 2008. Har det hänt någonting med Nextopia-samhället sedan dess? Det lever ju kvar, det har accelererat på många sätt. Men sen är det ju skönt att se. Folk har börjat yoga mera, vilket inte heller är lösningen på allting. Men det är väl en liten sån quick fix. Och som ett symptom tillsammans med slow food, tillsammans med the sharing economy och allt vad man pratar om, som ändå försöker mer och mer ta fasta på att göra någonting bra just här, just nu, och försöka bromsa gravitationen i tiden lite grann. För du har börjat prata om någonting du kallar för streamness Det var värst vad du på sistone. påläst. Ja, självklart. Jag vill ju få ut så mycket som möjligt när jag väl har äran att ha det här. Ja, stream är så kul. Och streamless är faktiskt lite en reaktion på att jag ända sedan 2008 har fått frågan: kul med Nextopia, men vad är nästa Nextopia? Där har du beviset, vi är fast i det här. Eller hur? Det Ja. är ju liksom beviset om något på att Nextopia fortfarande gäller. Men då började jag gräva i där jag i stort sett stannade med Nextopia, konstaterandet att vi hela tiden tror att vi kommer bli lyckligare sen. Men vad vi än gör så stannar vi kvar på i stort sett samma nivå av livstillfredsställelse. Vilket vi inte ska sörja egentligen, för det är en väldigt hög nivå. Men som vi ändå på något sätt sörjer, för att vi ju tror att det ska komma ännu högre. Till den absoluta peaken, högsta punkten på skalan. Så, är det kört eller har vi det så bra? Jag börjar gräva i det där och kunde ändå konstatera att även om det är väldigt små skillnader så finns det ändå skillnader mellan människor i tid och rum. Att vissa mår, inte mycket, men lite bättre än andra. Och vad kännetecknar dem? Och så började gräva i det epidemiologiskt, det här med folkhälsa, välmående och sånt. Och började se kopplingar i vad är det som händer inom företagsekonomi som jag jobbar. Den nya tidens företag som är populära efter Apple, så har vi helt plötsligt alla dessa funded by me i Sverige, Kickstarter, Instagram och allt vad det är. Hur hänger de ihop? Och det jag landade där i var just streamness, som för mig är ett sätt att sätta ett ord på att företag och människor som lyckas skapa och bli del av en strömning lyckas och mår lite bättre än andra. Som hittar sin plats, sin mening i någonting större som rör sig framåt. Det här med ett sammanhang, och jag ser de här företagen du pratar om som man involveras, och det är liksom en del av företaget är att involvera konsumenterna och det blir någonting större och det här växer. Men gäller det här för oss på ett personligt plan också? Samma principer? Ja, att vara med, hitta din plats i större sammanhang. Vilket också kan förklara det jag kom fram till i Nextopia-boken, att det spelar inte så stor roll om du bor i det fantastiska landet Sverige där vi har all världens möjligheter. Eller om du bor i en hydda i djupaste Afrika eller nära Antarktis där du inte alls har samma förutsättningar. Vi märker må ungefär lika bra. Vilket då skulle vara att alla de möjligheter vi har här balanseras av att man i de här andra samhällena lever mycket närmare sina medmänniskor och väldigt påtagligt kan se vilken roll man spelar när man slåss med eller mot naturen, alla elementen och så vidare. Och känner att jag spelar en roll. Jag räknas i det där. Att sätta ett sammanhang där jag faktiskt finns just nu och rent konkret just här just nu kan se vilken skillnad jag gör. Hur jag bidrar i det här. Vilket man kan se på Kickstarter är också ett sånt exempel. Det är inte som bara att tala om att det kommer komma en ny iPhone. Det är jättespännande. Utan jag kan vara med faktiskt och bidra till och skapa den här andra nya Pebble-klockan eller Nebbia-duschen och alla de här mest fantastiska saker, bananpianon och allt möjligt som jag inte själv skulle kunna göra. Ingen själv skulle kunna, men som vi tillsammans kan skapa. Och där min del i det är viktig, vare sig jag bidrar med pengar eller att sprida ordet eller vad det än är. Och det jag också kan se hur det hela tiden tickar på, rullar på, framåt till att det verkligen händer. Och när du gör skillnad, jag tänkte jag skulle vilja prata lite prestation med dig. Du blev ju professor vid 34 års ålder, har redan skrivit flera världsserier,
succé när det gäller böcker och åstadkommit väldigt mycket. Ja. Dock, verkligen, vid en dock en ringa ålder. Så jag tänkte kolla och se, vad är prestation för dig? Hur, i ditt liv, hur ser du på de här bitarna? Det har jag brottats med. Det har jag gjort. Och jag tror att en anledning till att jag har gjort så mycket var att jag förut hade en väldigt enkel definition av prestation. Och det var att göra väldigt mycket på ett sätt som någon annan skulle uppskatta. Som skulle publiceras om det vetenskapliga artiklar, som skulle vinna priser, få höga betyg eller någonting sånt. För att jag själv har brottats med att jag aldrig har känt mig riktigt värd någonting. Så det kan nog vara en förklaring till att jag presterar väldigt mycket så. För att det handlar om att göra saker där andra skulle validera det på något sätt. Och det är någonting som har förändrats nu under senare år. Så nu upplever jag det inte riktigt på samma sätt längre. Men ändå att verkligen lyckas med någonting, så är det några särskilda nycklar som har gett de här framgången på så vitt skilda områden, både inom akademin och inom mer populär vetenskapliga områden? Jag ska inte slå mig för bröst och säga att jag har hittat någon sån lösning som gäller för alla. Men om jag ska förklara mig själv så tror jag att anledningen till att det har gått förhållandevis bra med det jag har gjort är att jag har verkligen gjort det. Jag har svårt att låta bli. När jag gör något så gör jag det. Jag är väldigt dålig på att tänka efter före. När nyfikenheten tar tag i mig så har det mig ett järngrepp och verkligen håller ner min näsa i jorden tills jag har grävt och grävt och grävt och tycker att nu börjar jag få någon sorts grepp på det här och blir någorlunda mätt. Så jag slänger mig verkligen in i det och gör det med hjärtats lust. Så det gör väl att det kanske blir lite kantigt och inte så polerat och så. Och sticker ut på något sätt och kanske bidrar med något unikt i sättet jag gör det på. Men vi har ju inte bara liksom de intellektuella delarna också. Du är ju även informellt känd som Sveriges mest vältränade professor. Finns det någon annan som gjort anspråk på den titeln? Nej, det är ingen som har. Du har den. Än så länge vad jag vet. Men träning är en viktig del i ditt liv. Ja, absolut. Det har det varit ganska länge, vilket är svårt att tro när man ser mig med kläderna på. Ja, tittar man på ditt Instagram där, då får man se dig utan kläder. Ja, då kanske man ser att någonting måste han ha gjort i alla fall. Verkligen. Berätta, men hur kan du det här, vilken funktion fyller träningen i ditt liv? Den har fyllt många olika funktioner. Ibland har den fyllt den funktionen att den har dragit ner hastigheten i hjärnan, bokstavligt talat tömt hjärnan på blod. Jag har haft såna perioder när jag har försökt på alla sätt, och det ska jag inte tala för högt om eftersom det här förevigas och blir kvar hur länge som helst för vem som helst att ta del av. Så, men jag har försökt på ett antal olika sätt, jag säger inte mer än så, att försöka få ner hastigheten här uppe för att bara kunna få stanna upp och vila lite. Och det enda som har fungerat riktigt väl, både för mig själv och min omgivning, är träning. Att bokstavligt talat tömma hjärnan på så mycket blod som möjligt. Så det har jag haft i perioder som en ren livlina. Jag vet tusen om jag hade suttit här utan det. Andra perioder har jag haft det för att jag tycker det är så kul om jag har lite kapacitet över. Jag älskar att testa. Jag är väldigt naturvetenskapligt road, men så blev jag istället samhällsvetare. Men det är ett roligt sätt att räkna ut fysik, mekanik och sådana delar. Jag tycker något som kallas för calisthenics är väldigt kul. När man jobbar med kroppen, som passar bra när man är så lätt som jag är, så man inte lyckas lyfta några rekordvikter. Men att prova att göra märkliga varianter av armhävningar där man inte bara ska upp och ner från golvet utan försöka flyga upp i luften och snurra omkring och hitta på massa grejer. Hur ska det gå till? Vilken muskel måste man använda då? Hur ska man trycka till och sådär? Det kan vara perfekt för mig att ligga och tänka på nätterna ibland för att roa mig med någonting så. Och sen testa. Och sen tycker jag att det är ett jättebra sätt att socialisera på också.
Det har jag också gjort. Jag kan inte låta bli. Jag gör ju, när jag blir nyfiken på saker och ting, kan det funka så här? Ja, men då testar du experiment på det. Så jag har testat sånt i gymmiljöer. Bland annat hur det funkar, våra hämningar och sånt. I samtal vi har, hemligheter och så vidare. Om man gör det på en motionscykel på ett gym och ut och springer och så. Om vi fattar andra beslut, om vi avslöjar andra saker om oss själva. Och det gör vi. För att vi blir, dels så blir vi utpumpade, som sagt, jag har inte tillräckligt mycket energi för att syresätta både den klumpen här uppe och benen och armarna och allt vad det är. Och sen också finns det någon rent sån psykologisk aspekt av det där, att man blir lite naken när man har tagit av sig i linne och så vidare, som gör att man kommer närmare varandra. Så det är ganska häftigt faktiskt då. Och jag brukar förlägga många möten på gymmet eller i löparspåret. För det är min fråga, det är positivt det här påverkar en vid beslut och sånt, har du märkt? Ja, absolut. Det finns väl två aspekter av det. Man kan se det som någonting negativt i att du faktiskt, du berövar ju hjärnan lite kapacitet. Så kanske tänker den inte alla extra varv som den borde eller skulle kunna göra annars. Så det kan ju vara negativt. Men å andra sidan, bara för att vi har kapaciteten där uppe innebär ju inte att vi nyttjar den. Så vi tänker ju i alla fall ofta inte de där extra varven. Och givet det så kanske inte förlusten är så stor. Utan då kanske det finns en vinst i att det faktiskt släpper en del av de här automatiska blockeringar vi har. Som gör att saker och ting inte kommer ut överhuvudtaget. Så vi tänker så här kan man inte säga eller göra. Men som kan vara ganska befriande att sätta igång helt andra diskussioner när de väl kommer ut i sina sammanhang. Mm. Och allting har liksom sin plats, så då kan man verkligen den typen av beslut, den typen av kreativitet man behöver, det kan man köra på gymmet. Sen de här längre tankarna, överväganden, ja men de ser man till att ha någon annanstans. Ja. Jag vet inte, men... Ja, men det är jättebra poäng att det finns olika domäner så, men att sätta igång olika tillstånd i hjärnan. Som gör att den jobbar på helt olika sätt. Bara som signaler, suggestioner som får igång det där. Men sen också att man har någonting att skylla på. Lite what happens in Vegas, what happens at the gym, yeah. Vad händer i lunchrummet och så vidare. Det kan vara lite förlåtande så, som att man kan tillåta sig saker där som man inte kan göra här och så vidare. Vilket är väldigt bra. Du nämnde armhävningar också. Jag var bara nyfiken där. Vilken din bästa armhävning är, eller mest... fascinerande armhävning du lyckats med. Den jag fortfarande jobbar på som jag inte riktigt fått till är den jag hoppas få namnge. Som är den fortfarande top secret? Dahlén armhävning. Det kanske borde vara så ingen tar den. Det här klipper ni bort sen, hoppas jag. Det är att göra en armhävning där bröstet åker ner i golvet, skjut ifrån och snurra 360 grader runt min egen kroppsaxel och landa. Vilket är lite, särskilt om man inte har en gymnastisk bakgrund som jag, så att jag verkligen känner var jag befinner mig i rummet. Och det gör lite ont, när man landar inte så jäkla mjukt på ett gymgolv eller ute på en trottoar eller vad man nu är, när man landar på axeln och på bakhuvudet och på näsan. Och men har du rott i landen? Har du lyckats med den? Nästan, inte tillräckligt bra för att jag nog skulle kunna säga att det är. Jag har kommit runt, men inte landat riktigt snyggt på armarna och kunna stanna så. Men det är nära. Wow, det ser vi fram emot. Jag claimar den, det är nära. Ja, bra. Det är kanske just det du bör göra, ja. Och berätta så mycket som möjligt om den så ingen annan snor. Been there, done that, ingen del kök ens. Ja. Det ryktas som att du sover väldigt lite också, stämmer det? Jag har jobbat på det där. Senast i natt så märkte jag att det är svårt att sova mycket. Jag vill sova mera än jag gör. Och har tänkt att jag sover så lite för att jag har så mycket att göra. Men nu har jag varit 75% tjänstledig från mitt jobb som professor i år. För att kunna frigöra mera tid. Och tänker då att jag skulle kunna tillåta mig att sova mera. Istället för att hitta på en massa saker på nätterna. Men då är jag plötsligt märkt när jag inte gör massa saker på nätterna. Att jag kan ju inte sova. Hur mycket sover du på en natt eller har gjort tidigare ungefär? Om jag sover en vanlig natt så kanske 4 timmar ungefär, 5 kan variera lite. Om jag tränar, det är jättebra, det är också en fördel med att träna. Tränar riktigt hårt så kommer kroppen vilja shut down, slå av så.
ren självbevarelsedrift, att den behöver återhämta sig och behöver energin. Så det är jättebra att träna mycket. Och jag har tränat riktigt eländigt hårt och glömt bort hur liten och klen jag är och försökt mig på något nytt rekord i marklyften och sådär. Då kan jag nog till och med sova 5,5-6 timmar någon gång så här. Men annars kan det bli 4 timmar eller något sånt. Och då är jag ofta jättetrött när jag vaknar. Och då började jag laborera med att istället för att sova mera, vilket jag då trodde att jag inte har tid till, och nu har jag fått förklaring att jag bara inte kan, sova mindre. Så tryck ner det till 2,5 timmar. 2 timmar. Så blir liksom hela varelsen i ett sånt chocktillstånd. Att jag inte ens förstår att jag är trött. Utan istället får så härliga, mjuka, rosa kuddar under fötterna. Som bara bär mig fram när jag går omkring på dag. Fantastiskt skönt faktiskt. Också ett väldigt billigt, lagligt och förhållandevis, åtminstone på kort sikt, harmlöst sätt att reglera sinnestillståndet så. Allt blir mycket mjukare och lättare och rätt behagligt. Och det häftiga är att de där timmarna man får man ju så mycket gjort på. Inte bara att det är några extra timmar på dygnet, utan det är ju timmar på dygnet när telefonen inte ringer, det piper inga meddelanden, det knackar ingen på dörren eller något sånt. Så får ju jättemycket gjort. Och ovanpå det, dessutom, är man i det här sköna kuddtillståndet, så hämningarna släpper, så hjärnan försvinner iväg i riktningar som jag aldrig kunde drömma om annars. Så jag måste alltid ha post-it-lappar med mig, väldigt analog, det tror inte folk med en extopia framtidsprofessorn. Men i det avseendet, jag vet inte varför, men på nätterna funkar post-it-lappar bättre. Och skriva ner de här idéerna som jag aldrig skulle komma på dagtid och som kan se vansinniga ut på dagtid. Men på nätterna så makes perfect sense. Och jag försöker hålla fast vid dem och ändå göra något av dem på dagarna sen. Men det här funkar också på längre sikt för dig, har gjort. Hittills i alla fall. Att sova så här lite. Ja, det är därom tvista de lärde, höll jag på. För tror du det här är någonting som i princip alla skulle kunna göra? Eller? För jag tycker mig höra om vissa personer som har den här superförmågan att sova extremt lite, får alla de här extra timmarna. Ja. Jag har inte gått in i det så testat så lite sömn, men experimenterat med det, fast inte på den nivån. Ja. Men det är tufft. Och finns det någon forskning för att vissa klarar såna här saker även under längre tider? Vet du någonting om det här? Det finns forskning, det finns diagnoser, och jag har valt att inte försöka få någon diagnos på mig överhuvudtaget. Och det är nog någonting som inte är alla förunnat eller förbannat, hur man nu ser det, att klämma ner det på 2 timmar så. Men relationen i sig verkar ändå kunna vara lite mer universell. Så det kan handla om att inte gå från 4 till 2 timmar, utan säg att du är en 10-timmars människa. Tryck ner det till 7 timmar. Det är ett rätt stort hopp. Och det är ingenting du kanske vill göra jämt. Men testa det, så kan du få den effekten där hjärnan inte riktigt hänger med och tar sig utflykter och gör utsvämningar som du annars inte gör. Och gör det på lång sikt. Vissa klarar det bättre, vissa klarar det sämre. Universellt kan man säga att på lång sikt så får du ju fysiologiska men. Jag menar, det är ju någonting. Det är ju en ren tortyrmetod. Du kan tortera människor, du kan ha ihjäl människor genom att beröva dem sömn. Så på lång sikt ingenting att rekommendera. Man att göra det i perioder. Och det skulle jag säga, det gäller ju det mesta igen. Det gäller ju träning överhuvudtaget, periodisering. Att göra saker i perioder och sen bryta av och göra någonting i andra perioder. Intensiva perioder, återhämtningsperioder och så vidare. Det kan jag rekommendera. Mm. Det finns någonting i det med att verkligen gå bortom. Att inte bara in i det jobbiga eller göra, utan göra någonting. Även då gör jag dubbelt så mycket. Alltså i det här med sömn, jag själv har experimenterat med vissa liksom övningar där man har medvetet har stannat uppe väldigt länge och inte sovit alls. Och man kan hamna i de här tillstånden där helt plötsligt har man mer energi än man någonsin har haft tidigare. Vår hjärna är ju väldigt märklig, men det är otroligt vad det finns att hämta ifrån den. Ja, visst är det. Och den sägningen, vår hjärna är väldigt märklig, den tål att upprepas. Det är fantastiskt vilket mysterium den här klumpen fortfarande är. Att vi inte kan förstå oss själva. Klumpen kan inte riktigt förstå sig själv. Men vi kan ju bara förstå mera genom att försöka angripa den, eller på att säga.
putta den, uppmuntra den i lite olika riktningar och se vad som händer. Mm. Som man ju gör i all forskning, i allt utforskande egentligen, så måste vi ta ett steg i en ny riktning för att faktiskt se vad som finns där och vad som händer. Ja, då gäller det också att våga prova de här sanningarna som vi alltid får höra, inte bara om sömn men om allting annat när det handlar om dels prestation. Och du hade ett projekt förra året där du skulle förändra 40 vanor under ett år. Just det. Kan du berätta lite om upprinnelsen till det här? 40 vanorna, precis. Förra året så fick jag just den fantastiska lyxen att vara tjänstledig 75%. Och då hade jag som målet att säga ja så ofta som möjligt till saker och ting. Det var en anledning till att jag ville vara ledig. För att kunna utforska, inte behöva säga det vore jättekul, men tiden räcker inte till. Så jag satt i början av det året och försökte rensa min kalender. Så att den skulle vara så tom som möjligt så jag kunde säga ja. Och då när jag satt med den kalendern och rensade och såg hur mycket fritid som fanns där. Dryga 40 veckor var det när jag satt med det, kanske 47 veckor eller någonting sånt. Så insåg jag att nu sitter jag med det här bara några timmar efter att ha föreläst om att det är mycket lättare. Det går mycket snabbare än vi tror att förändra vanor, bryta en gammal vana, skapa en ny vana. Det ska faktiskt bara behöva ta 7 dagar, bokstavligt talat, för hjärnan att bygga om sig till att automatiskt göra en ny sak eller bryta en annan sak. Så har jag nu 47 veckor, då skulle jag ju faktiskt kunna förändra, skapa, bryta 47 vanor. Och så kände jag, men det kan vara skönt att ha lite ledigt, fira lite de här sakerna man gör, lite lat och så, men 40 jämnt då. Jag testade vid ett ypperligt tillfälle, jag känner ju hela tiden att jag borde bli en bättre version av mig själv. Så jag testar. Och så bestämde jag mig bara för, vad ska jag göra först? Och så valde jag en sak. Och så satte jag mig sen varje söndag och tänkte, vad vore kul och vore nyttigt att göra nästa vecka? Och jag lyckades, på nyårsafton satt jag och firade att jag hade rott i land min 40:e vana som var att äta smör. Mm. Eller margarin. Fantastisk vana. Ja, det kan man tycka är konstigt, men det också göra med att när jag började styrketräna, det här var på 80-talet, när alla trodde att fett är din absolut värsta fiende. Bara du undviker fett så kommer ditt liv bli så fantastiskt mycket bättre. Och du kommer se ut som Arnold Schwarzenegger om du vill det. Eller Rachel McLish, okay, som Arnold Schwarzeneggers motsvarighet var på den kvinnliga byggarsidan. Så det där fostrades jag i och liksom fick för mig att jag ska undvika fett. Och så gjorde jag det så till en grad att jag utvecklade nästan en fobi för smör. Och sen har ju kunskapen gått betydligt längre fram, man kom till att fett har ju väldigt många fördelar och positiva egenskaper. Så jag kanske borde äta fett. Så det tog jag mig an som sista utmaning. Och lyckades med sista veckan och firade med att äta en av mina favoritgodis är skumtomtar. Vilket passar bra mellan dem. Så jag satt och åt skumtomtar. Så hade jag som en smörsked så. Åt med smör. Okej, det där är beyond me ska jag säga. Men det var gott, men det gick. Vad kul, men vilka fler vanor, några exempel som du var stolt över och nöjd över? Jag blandade hejvilt från såna mera fysiska utmaningar som att gå ner i split var en sån sak. Som säkert alla har sett Jean-Claude Van Damme Epic Split. Jag har inte gjort det mellan 2 Volvo lastbilar, men jag har gjort det på 2 stolar. Till yoga som vi pratade om var någonting jag började med då. Omgivningen, inklusive min fru som till och med är utbildad yogainstruktör, har varit på mig i flera år. Du borde yoga. Och jag har styrnackat sagt, nej, jag har inte tid, det är inte för mig, jag kan inte. Men det fick jag till. Gå mellan saker och ting, sluta springa. Jag har haft väldigt svårt att förflytta mig i andra tempon än höga tempon. Antingen åka med något fordon eller springa. Och det kanske ändå betyder någonting. Det kanske är symptom på någonting. Så att faktiskt lära mig att gå. Dra ner tempot så. Och se vad som händer. Till att börja kramas. Det tror inte folk när de ser mig. Men jag är en väldigt blyg person. Jag tycker det är... Jag har varit rädd för att kramas så. Man kommer så nära och jag tänker det är ingen som vill komma så nära mig. Och tänk vad som ska hända. Så det gav mig en utmaning att faktiskt tycka att det är naturligt.
Så jag gav mig ut i rusningen en lunchtimme i Stockholm. Head on så. Och gick runt och frågade alla människor om jag fick ge dem en kram. Det var bland det läskigaste jag gjort i hela mitt liv. Men nu känns det helt okej. Och vad kunde du se för nycklar när du har gjort så många olika typer av vanor? Vad fanns det för viktiga saker för att lyckas med det här? Var det att gå emot rädslan hela tiden eller fanns det fler aspekter? En väldigt, väldigt fundamental och trivial aspekt handlade om att göra det igen och igen och igen och igen och igen så att det skulle bli jobbigare för hjärnan att inte bygga om sig. För det är ju jobbigt för hjärnan att behöva konstruera nya vägar och så. Än att göra det. Så hela tiden trycka på tills hjärnan tycker, nej, nu orkar jag inte längre. Nu gör vi en autopilot för det där så jag slipper bry mig. Så gör det igen och igen och igen. Kramas, kramas, kramas. Håll på hela tiden och gör de här yogagrejerna tills det kommer sig helt naturligt. En sån sak. En annan sak är bryta vanor. En sak jag gjorde var att försöka bli av med min nästan tvångsmässiga rutin att hela tiden kolla telefonen. Det har kommit ett nytt meddelande här och där och så vidare. Och räkna ut att hur många gånger vi nu gör per dag enligt statistiken någonstans mellan 150-200. Jag tror att jag säkert dubblar det. Så jag försökte då göra det jobbigare att fortsätta med det. Så en sån sak med armhävningar. Jag tvingar mig själv att jag får kolla på telefonen precis så ofta jag vill efter att jag gjort så många armhävningar jag kan. Så fort jag känner suget, fine. Men först ska jag ner på golvet och göra så många armhävningar jag kan. Det blev en jäkel på armhävningar kan jag säga. Det blev en helsikes massa armhävningar. Men till slut så började behovet faktiskt klinga av lite. Det blev lite för jobbigt och hjärnan liksom satte stopp. Behöver du verkligen det här? En sån impuls. Stanna efter, tänk efter. Och så försvann det. Så det funkar jättebra. En annan aspekt också är att skapa olika sorters triggers, signaler i omgivningen som hjälper hjärnan att komma på just det här ska jag göra, som hjälper dig att det ska bli enklare och så vidare. Om man ska ut och springa, placera skorna på platser du går förbi när du går in och ut genom dörren eller vad det nu är, gå och träna, men byt gym så att det är ett gym du faktiskt passerar några gånger under dagen, för att ta några sådana triviala exempel. Ja, häftigt sätt att relatera till hjärnan också, att nå den här tipping pointen, att det ska bli jobbigare för hjärnan att låta bli. Ja. Det tycker jag är ett häftigt perspektiv, att det hjälper den kanske också att ställa sig lite utifrån det här och inte bli så fast i alla känslomässiga rädslor man kanske har för en vana. Utan... Mm. Precis, och jag tycker det är viktigt att skilja, för en semantisk skillnad med att någonting är jobbigt och någonting är svårt. För väldigt mycket av det här med vanor handlar om att det är jobbigt, inte att det är svårt. Så alla kan göra det. Du behöver inte vara beskaffad med särskilda förmågor eller någonting sånt. Utan du måste bara ta dig igenom det. Att tillåta dig att göra jobbiga saker. Det är liksom mycket brute force i din metodik med dig själv. Ja, men det är absolut. Mm. Verkligen. Alla dessa floskler, det som inte dödar här, där och allt vad det är. Ja, precis. Ja, men så är det ju. Ja. Här om året så kommer din första skönlitterära bok. Ja. Som heter Livet på Mars. Mm. Är det en helt och hållet skönlitterär bok eller är det lite av någon typ av självbiografisk skildring ändå? Kan du berätta lite om den här boken? En fascinerande aspekt med den, apropå om det är en skönlitterär bok eller inte, är att den boken innehåller mer fakta än alla mina faktaböcker sammanlagt. Bara det att de fakta inte har någon gemensam tematik. Sen är det ju väldigt många som har uppmärksammat att det påminner till förvånansvärt många delar om mig. Den här varelsen, att det finns en hel del tangenter och liknande karaktärsdrag, och det var inte min avsikt, men jag har ju också förstått det i efterhand. Och en förklaring till det kan säkert vara att den boken skrev jag till fullo på nätterna, för det fanns ju inga egentliga synergier med mitt dagliga jobb som professor på min anstalt, så det här fick jag ju göra på den tid som fanns över
när jag inte gjorde mina andra saker. Det blev på nätterna. Och på nätterna så tar jag gärna lite andra vägar och så, utan att jag själv kanske är riktigt medveten om vart de tog vägen. Det handlar ganska mycket om utanförskap och att vara annorlunda. Och att där hade du på så att säga en värld för dig själv om nätterna. Det fanns ingen annan där. Det var inte det här. Man var inte en del av bruset, eller? Nej, och det är en väldigt bra poäng. Jag har ju tyckt mycket om att vara ute och springa på nätterna. Bland annat för att det känns som att vara på en helt egen planet. Eller som att vara i världen 28 dagar senare, som zombiefilmen. Så det verkar som att alla har försvunnit från jordens yta och jag är själv på den här planeten och kan vara, se ut och bete mig precis som jag vill. Vilket är en häftig, ganska berusande känsla. Och det framhålls nog mycket på nätterna när jag satt och skrev också. Du har ju någonstans tidigare kallat dig för en gästartist i det du gör. Ja, det har varit jätteskönt. För jag har brottats en väldig massa år med att jag aldrig har hittat mitt sammanhang. Där jag känner att jag hör hemma. Här är jag och funkar. Det är meningen att jag ska vara här. Och här är vi lika. Och så vidare. Och det har varit jobbigt och jag har försökt. Och det kan också vara en del till det här, tror jag, med prestationer som vi pratade om tidigare. Att jag på något sätt försöker bevisa för andra och inte minst för mig själv att jag kan göra så här. Men till slut så hittade jag det tankesättet, den metaforen, att jag kanske är en gästartist som kommer och hälsar på. Som man ser på scen på fantastiska musikkonserter och så. Någon som kommer in och gör en helt annan grej och som människorna i publiken där inte skulle stå ut med om hen ägnade hela konserten åt. Men som man tycker är jättekul bara för att det är så annorlunda och helt annat, och kommer in och river av en låt. Och sen går därifrån och alla är glada och nöjda. Och jag kom på, det kanske det jag är, som kommer in och river av en väldigt märklig låt som ingen skulle vilja ha en låt till efter. Men just den låten är annorlunda och kan berika hela konserten. Men kan inte det vara en väldigt både effektiv och rationellt sätt att se på livet? För jag tänkte om inte det kan ha att göra med prestation också. Att det är ett sånt synsätt kan hjälpa oss att faktiskt prestera bättre. Att få nya tankar, att göra nya saker, att lyckas bättre än vad vi gjort tidigare och utvecklas. Jag tror att det är viktigt att se till att ha en världsbild som hjälper en i den riktning man vill. Sen vad som är rätt, det är svårt. Är man, finns Gud, finns inte Gud? Vad är, vilket sätt är effektivast för mig? Ja. Men jag gillar det jättemycket. Absolut, både det du säger att hitta sitt eget sätt, det är ju det primära, verkligen. I alla som har, fungerar för mig så fungerar det, punkt. Det är det som spelar en roll. Men jag gillar också det du säger med att betrakta sig som en gästartist, vilket betyder att man får en liten slott, du får ett litet utrymme att göra någonting som det är en möjlighet. Om något egentligen är förväntan på vad du ska göra väldigt liten. Det handlar mindre om att du skulle kunna schabbla till och misslyckas med någonting. Och snarare att du i bästa fall kan bidra med och tillföra någonting. Vi har kommit till punkten, den fasta punkten i Mattias Ribbing podcast. Där jag skulle gärna vilja höra dina tre bästa tips eller råd till lyssnaren. Det kan ha att göra med precis vad som helst, men som för dig någonting viktigt du skulle vilja dela med dig med. En sak är att följa sitt leende. Att faktiskt göra sånt som känns kul och spännande och våga lita på att känns det bra, med mindre än att du är psykopat eller så, och sådana finns det. Men de kommer ändå inte lyssna på någonting jag säger, så det spelar ingen roll. Så när det känns bra för dig, när du har ett leende på läpparna när du gör någonting, så är det ett sätt för din hjärna, ditt väsen, att säga att det är nog bra för dig att göra det här. Så fortsätt göra det. En sån enkel signal som inte riktigt vågar tro på. Och tillsammans med det hänger vi lite och tänker på det här med meningen med livet, vilket är en sån nätt liten punkt att ta sig an. Men du var inne på det med att prata om att vi är gästartister och så vidare. Och svaret behöver inte vara nödvändigtvis att meningen med livet är det jag föreslår nu, men att faktiskt anamma det som en mening med livet. Att leva det på ditt sätt. Det är ju egentligen någonting du kan bidra med som ingen annan på denna planet kan bidra med. Ingen kan leva ditt liv på det sätt som bara du kan göra.
På det sättet bidrar du. På det sättet ger du hela mänskligheten en option att göra saker som man inte skulle kunna göra utan dig. Det tycker jag också är en sån grej som är värd att komma ihåg när man ibland tvivlar. Att lev ditt liv på ditt sätt. Det är åtminstone en anledning till att du har det livet. Och en tredje mer handfast sak som har att göra med det vi pratat om. Använda hjärnan mer effektivt. Inse att hjärnan går att träna precis som du kan träna löpning eller på gymmet eller vad det är. Inse att den går att träna och inse med det att den bästa träningen är varierad. Du ska inte springa samma distans hela tiden, du ska inte lyfta samma vikter i samma repetitioner, utan faktiskt tänk på olika sätt, ge dig olika utmaningar, olika tider på dygnet och så vidare. Hjärnan blir bättre hela tiden ju mer du använder den på ju fler olika sätt du bara kan. Innan vi rundar av, hur kan man som lyssnare följa dig och dina nya upptåg? Man får hemskt gärna, då blir jag jätteglad, följa mig på, bli vän med mig snarare, vi följer varandra på Facebook, Instagram. Jag brottas lite med Twitter för jag tycker det är så svårt att få ihop det på 140 tecken. Men jag finns där också med min konstiga stavning på namnet. Så det vore jättekul. Då får man reda på lite projekt som du håller på med, ja, vad som är på gång. Härligt. Tack så mycket Mikael Dahlén för att du har varit med under den här timmen. Tusen tack. Jätteroligt att ha det här verkligen. Och tack ni som har lyssnat också. Mig kan ni alltid nå på podcast@mattiasribbin.se och hashtag ribbinpod i sociala medier. Vi hörs en annan gång. Hej då.